Jag har alltid vetat att jag ville jobba inom vården och logoped tyckte jag lät väldigt spännande. De första två åren läser man huvudsakligen teori, hela klassen tillsammans. Och sen de två sista åren på utbildningen så är man på praktik inom de olika momenten nästan hela tiden. Och då är vi på olika logopedmottagningar och har egna patienter inom de olika inriktningarna inom logopedi. Och det var först under praktiken som jag upptäckte att jag hade valt rätt utbildning för mig. Det var en häftig upplevelse när man har gått igenom en hel behandling med en patient och man ser hur man har kunnat hjälpa till och förändra och förbättra den personens liv. De flesta som tar examen från logopedprogrammet börjar jobba kliniskt. Man börjar jobba med patienter inom olika områden. Men man kan också gå vidare till forskarutbildning. Man är behörig att söka forskarutbildning direkt efter grundutbildningen. Att jobba som logoped är jättestimulerande. Just det här att man får möjlighet att jobba med så dels olika områden, med svällsvårigheter, språkliga svårigheter, tal- och röstsvårigheter. Man träffar ju väldigt många olika människor och i och med att man utreder och behandlar så ser man ju varje individ var och en för sig. Alla kräver sin individuella behandling. Så det är jättespännande, verkligen.